Känns som alls video, vi åker tillbaka med en video. Idag kör vi lite mer Minecraft och jag står här och kollar inte bak eller ja, fan man. För jag spelar in detta introt eller så här efter jag har klart. Men den kommer se nu, det är en timelapse när jag och Norrang och Schleisen hugger ut ett hål. Detta tog 2,5 timme. Vi är inte helt klara. Men stanna jättegärna kvar i videon. För ja, vi har spenderat väldigt mycket tid med att redigera detta. Och ja, det tog väldigt lång tid att göra också. Så det skulle inte vara fel om ni jättegärna lämnar like på videon. Det skulle betyda fett mycket. Om vi kunde typ nå typ 10 likes. Eller kanske lågt. Jag har aldrig gjort någon sån här like så här. Så vi tar typ 10 kan vi börja. Får vi se hur många likes vi får. Och så kan jag ta något utifrån det till en andra. För på stream så ligger vi på rätt mycket live. Så det är, alltså, det är sjukt nice. Och ja, jag vill försöka få upp videosna. Det är mitt intro i början. Och bara för vill inte med. Vill jobba ibland ofta eller oftast. Men ja, jag måste ge en big shout out. För det är han som gör denna kanalen möjlig att göra livestreams. Och livestream blir nästan dagligt. Men ja, så hoppas ni gillar videon och en big shoutout till Norrang och Schleisen som hjälpte till. För det skulle verkligen ta mycket längre tid att göra detta själv. Och ibland var jag tvungen typ gå på toa och sånt, så fortsätter de alltid hugga. Så ja, Norrang, du bror, Schleisen, du är ännu mer bror, eller du, nej, båda är lika mycket bröder. Så ses, eller ja, hoppas ni bara gillar timelapsen så ses vi. Så vi kör rakt in i timelapsen.
Ja, detta är lite efterrekordat, men vi har kommit så här långt ner i alla fall. Det är, alltså, det är fan, det är typ 2,5 timmar, det är fan sjukt alltså. Men ja, som ni såg i förklippen så såg ni att, ja, detta är rekordat samtidigt typ efter. Fast ja, tack som fan för att ni kollade. Men ja, om vi skulle typ kunna nå 10 likes som jag sa innan, ska vara fett nice. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt.
Jag även upp, eller Slicen sa även att det var en slime chunk här. Det var en slime nyss där, så jag dödade. Så det är nice, jag vet inte vad jag ska göra med den. Men om ni undrar vad jag tänkte göra, annars ska jag nog göra en video när jag väl inreder detta stället. Jag ska typ göra en asnice sak här nere. För jag formar alltså en typ ena lejon här. Det är därför han är formad så här, som inte är typ bara en kub neråt, en kvadrat neråt. Men ja, tack så fan för att ni har kollat. Om ni kollat hela vägen hit så kommentera kommentera bananegott. Så vet jag att ni har kollat hela vägen hit. Och glöm inte lägga en like som vanligt. Och ja, det ska vara fett nice om ni fortfarande kollar. Så ja, hej då antar jag. Bye bye.